Hej hej och välkomna till Farmhunt. Hallå! Jävla T i slutet. Farmhunt. Vart du hunter? Jag blev faktiskt ett djur. Fast, men du valde hunter. Ja, jag får alltid djur fast vad jag väljer verkligen så. Och jag valde djur och blev hunter. Ja, ja, okej. Okay. De inte bara kan ta den till hunter som har valt hunter och den till djur som har valt djur. Den som har YouTube-rank som vi har borde få alltså välja det man vill. Ja, och bli det. Ja, exakt. Det var men jag ska vara jättebra. Jag ska inte vara så jättehemlig tror jag. Aha. Du ska vara jäkla ljud. Du ska vara jättebra, säger du. Ja, jag ska vara svinbra. Jag ska skjuta pil på alla. Du är en gris alltså. Nej, jag sa att jag var gnäggis. Ja, du är svinbra, tänkte jag. Ja, så roligt hör du. Ja, lite skämt där så här på tisdag morgon. Ja, vilken härlig tisdag morgon. Vi är här uppe klockan 4 är vi och spelar in videos. Ja, annars kan den ju inte komma ut klockan 5 heller. Det går inte. Nej, för då spelar vi in det här och så ska vi rendera exakt direkt efteråt och ladda upp och YouTube-nagel och så. Nej, vi är uppe klockan 3 menar jag. Ja, men annars hinner vi inte. Nej. Men din lilla... Potsork. Nej, men sluta! Sluta! Nej, du jävlar! Jag blir arg på djuren nu. Ja... Kattjävel, den håller på och står i andra katter. Så jag inte kan slå den. Nej, det är för jävligt att katterna står i andra katter. Jag har då 3 katter i en hög så jag kan inte träffa den. Men dö då. Jag klarar mig jättemycket. Jag liksom nu håller jag på där. Jag har tagit en häst som okay. Jag håller bara på att hoppa omkring en massa. Aj! Yeah! Nej, det tog jag! Okej. Okay. Jag är hunter. Jag vill ju vara hunter egentligen. Men din jäkel! Hör du, höna! Vem är det så? Nu dog jag. Dogar du? Ja, den där kissekatten spöar mig så in i helskotta! Alltså. Nu är den ute här. Jag såg det allt! Är det du? Ja, den står i en gris och bara pepprar! Det är en jävla... där hönad uppe. Fan vad jag blir beskjuten. Och beskyld. Beskyld för att bli beskjuten? Ja. De sprängde den så den inte dog. Ja. De står ju ute på det här fältet. Jag vill inte vara där. Du går inte och slår de här små djuren. Ah! Nej, det där gräset är ju astråkigt om man är en höna. Det provar vi ju sist. Ja. Så du slog mig och var en hönis. Hej, hej. Hejsan. Jag vill slå ihjäl dig. Nu mötte jag... Jag jagar en kyckling och möter en katt och en kyckling. Det var en höna här, dig! Vill jag slå på. Oj, nu... Men alltså... Varför springer du ut på gärdet? Jag kan inte slå! Det är en höna här med autoklick, eller så här auto-aim, tror jag. Ja, det tror jag nästan den där förut med som sköt mig. Jag har aldrig sett någon skjuta så där fort förut. För den här slog mig så fort jag kom nära hit. Jag kunde inte slå på den. Aha, ja. Det är där då. Haha, jag sprängde den! Jaså! Står där och gömmer sig under en... Där springer en ko. Ja, exakt. Jag är också ute efter den. Nu tar vi den, jäken. Ja, jag flankar! Kommer jag nu tisdags törstig? Ja! Okej, okay, Albert Fortstein! Hej, hej, hej! Är du ful eller? Aj! Du kan inte byta djur, det är precis bakom dig. Jag ser ju när du byter. Det är katten! Haha! Det är katten inne! Ja, jag vänder igen! Nej, nej! Ta den där jäkeln, jag ska ta en kyckling som jag såg här. Jäkla parkourmaster, bara hoppa på lönnlöven. Men yeah, baby boy. Ja. Nu puppar den här. Mjau. Pumpa den, vad sa du? Pupa. Pupa! Nu pumpar den. Jag visste inte vad jag sa. Pumpa järn. Alltså, det är massa på fältet. Det är en kossa och en kyckling på fältet här. Ah, kossan såg jag nog när den rörde sig här faktiskt. För jag såg på taket. Yes! Det är hit klurp! I see the... Fan! Ja, den ser man, ja.
Hallå, vart är ni? Aj, aj! Kapten! Jag fick en på fältet! Oh yes! Då är det en liten fjärt kvar. Där är en jävla får! Det är fårskallar. Någon som skjuter på mig ute på fältet. Där fick en! Det, är... det här går ganska bra. Nu har vi 20 sekunder på oss. Det går inte så bra. Det var någon här som sköt efter mig. Efter mig. Det är 8 djur kvar. Ja, det kommer inte gå. Jag tror måste ta en varje sekund. En katt på fältet. Jag tror jag dödade så här typ 3-4 stycken i alla fall. Ja, för det går ju inte att slå dem. Jag var jättenära när du slog på vetet. Ja, det är, ja, precis. Man måste slå på dem när de hoppar. Annars går det inte. Nej. Ska du spränga där? Ja. Jag tycker det är coolt att sprängas. Ja, det är fränt. Och så händer det inget. Ja, nu. Det är slut. Det stod ju för själv att hyra, man. Ja, jag hade hoppats på att det bara... Click here to play again. Cause ja, it's an awesome feature. Klick, klick. Nu trycker jag på animal. Ja, det här är den andra. Och shit. Det vart fullt direkt. Ja. Det här är den andra kartan. För det är väl en annan lobby då. Den utan fältet. Se. Ja. Just det. Men jag blev djur igen! Och jag blev hunter igen! Här var det djur igen och här var det djur igen. Är det, det är den andra kartan, va? Jag ser ju inte. Ja, det verkar som det. Ah. Är du hunter? Jag är hunter. Hunter! Hunter, Bobby! Är det bara Nej, 18 djur och 5 hunters. Damn! Det är ju massor! Ja. Jag hänger med en katt här. Jaha? Han puttar upp mig. Nej, jävlar. Nu får folk ont här, hör jag. Ja, någon... Eller, men jag är inte alls där du var, men jag. Nej! Det är... Någon... Där dog någon. Det är folk här. Det är djur ja. som är djur. Djur som är spelare. Filatron är jättelaggig. Han ska jag skjuta på, fast så stilla i luften nu. Ja, ah, nice! Aj! Vem är det som skjuter med? Det bara kommer pilar här någonstans ifrån! Jag hör drog han. Vad gjorde han? Han var så jävla laggig. Han var jättelätt att träffa. Men alltså det är... Ja, han bara står där. Ja, exakt! Det är Filatron. Den slår jag på då. Jaha, det är någon som inte gjorde motstånd. Vad trevligt. Ja. Fick jag ju en kill i alla fall. Jag har blivit ett nytt djur. Har du blivit det? Ja, göm med mig, för annars dör jag. Oh. Jag ska skjuta på Filatron igen. Jag dödade han. Du bara rakar in killsen. Mm. Raking in the kills. Aj, jag sitter fast! Men! Sluta spöa mig! Du är en liten kyckling och en människa! Men det då! Men! Förbannat! Så! Är det spamklick här? Det är spamklick! Det Jaha! Jag har slagit jättesakta. Fan också! Da! Da! Daj! Daj, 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 daj! Da! Haha! Åh då, hej tisdags svett! Tisdags svettis! Dog jag? Ja. Ja, det var rätt åt mig. Jag var inte nog försiktig. Ja, det måste man vara som djur. Man har ju bara en chans. Man har bara en sån här chans får man bara en gång i livet. Ja. Okay. Här var det mycket djur. Bara springer som en gärning här. Katt här nere! Katt! Döda katt! Okej, okay, in i huset. Nej, för fan, här ute! Jaha. Du dog katten! Jag håller på att spränga vanliga katter här. Ja. Kan man komma... Spränger du vanliga katter? Ja, IRL! Du såg konstig ut. Ha! Ja, hej. Det var helt vanlig var den. Fy fan vad tråkigt. Ja, jag gjorde en... Nej, jag gjorde en extrem death from above. Och så var det bara en vanlig ko. Mörda kökling! Ja, jag har 2 hjärtan. Men det går nog bra. Om jag inte blir beskjuten. Där är jäkeln, han försvann. Eller nej, rakt igenom. Ah, okej. Okay. Nu då! Va? Fan, var vägen? Han borta redan? Ja, den bara försvann. Den
sprang in bland massa andra djur och försvann. Ja. Ha. 100-åriga katten som sprang in bland djur och försvann. Här var en katt som tog stryk. Ja. Ha! Fick den? Ja. Fan, många ju var. Alla hunters typ på samma i samma lilla rum i ett hörn. Ja. Har du sett nå? Nej, icke. Jag sprang efter den där kattkycklingen. Vad är det där för någonting? Jag tog stopp. Vad är det där? Man får kolla tak och sånt skit. Jag kikar. Ja, jag vet inte om det går att komma upp på stora taket. Det gör det inte, va? Nej, det gör det inte, nej. Nej, jag tror inte det i alla fall. Här kan jag gå in. Är du en felaktig häst? Nej, det är det. En felaktig? Ja. Är du en felaktig hund? Nej, det är du inte. Spränger nu spränger vi er. Ja, jag spränger också. Jaha, du. Okej, okay, du är på samma ställe. Det var... Ja, det var någon som fick ont här, va? Eller? Ja, men de verkar låta så där ändå. När man spränger. Luras de jävla Hypixel! Nu kom den en pil här. Ja. Titta, vart ifrån då? Där bort ifrån. Är animaler är 4. Eller så var det en spelare som sköt. Kan det ha varit. Ja, den här Time for Pancakes upp och skjuter. Där var det en till. Nu är det bara 3 kvar. På 20 yes. sekunder. Svårt! Det är omöjligt. Så hästen. Och somna. Nu är det bara 2 kvar. 14 sekunder. Nej! Det är nästan omöjligt att vinna som hunter. Vänta. Ja, det är inte ofta man gör det. Nej. Det har väl hänt någon gång, men... Det är era fula djur! Nej! Men vad fan vann dem? Fan! Kan vi bara få vinna en gång? Det är allt vi begär! Ja, vi begär det! Vi begär det! Jag är begärlig. Skoten. Kan man spränga igen? Nej, fan. Jag vill spränga i mer. Ja. Kom igen då! Låt oss vinna! Nu ska jag välja hunter igen. Ska vi se 3 av 3, eller? Ta jag animal. Mm. 'Cause this is what I want. Men du kommer bli hunter? Ja. Homestead heter... Är det här samma lobby som vi var i först? Det är det inte, va? Nej! Då var det... Man kunde ställa sig i hålet vid väggen. Ja. Finns det 3 kartor? Kanske gör det. Jag tror det bara fanns 2. Jag vet. Den kanske är ny och häftig. Men någon som vet det är ju tittarna. Ja. Ja, det vill jag märka det om en liten stund här också. Mm, ja, vi gjorde det sant. Om 8 sekunder. Homestead. Det låter inte som en gård. Jo, så hemma. Väldigt hemma. Homestead. Ah, men vad fan, hur igen? Ja, hunter. Du blev hunter, ja. Ja. Story of my life. Ja. Är det en gård? Det är en... Ja, det är det. Det är snö och skit. Den här, jag tror inte vi har kört den här idag. Nej, den här är någon... Snö? Det finns 3. Hmm. Wappidappidoo, jag heter Babo. Men den här har jag ingen minne av att jag har sett. Jag har så jävla bra gömställe och ingen kommer någonsin hitta mig här. Jag kan hålla ut det här i 300 sekunder nu bara. Är det så? Ja. Något litet hål du har hittat. Ja, det är det faktiskt. Aj, det är ett hål någonstans. Och kom igen då! Haha! Uncovered and killed by Tisdags törstig. Oh yeah! Är du Tisdags törstig? Ja, lite Tisdags törstig. Tisdags törstig. När man är kyckling så kan man inte gå in i hål som är 1 höga bara, va? Nej, du har ju människokroppen liksom. Ja, precis. Tänkte ifall det är någon så här ställe som inte går att komma in på som du har gömt dig. Precis, nej, jag har ett jättebra gömställe. Det är 2 personer som går här nu som inte vet att jag är här. Okej. Okay. Ja. Nej, där vi visste dem! Fan, de såg, de hittade mig. Nu sticker jag. Det är Fila Tron! Han hackar, det är lugnt. Det kanske är ett sånt där ställe där man... Han laggar ju. Ja, det kanske är ett sånt där ställe som man brukar gömma sig på den här kartan. Jag vet inte, jag var under vattnet i alla fall. Jaha! Jävlar! Da! Du är en gris. Nej! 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 Bort från mig! Bort! Det var du! Nej! Du var inte gris! För din... Tajmades väldigt bra med ditt skott du drog av där. Jävlar min ra!
Ja, din wrath. Din wrath. En kyckling. Jag håller på att jaga en kyckling som fan här, men det, oh jävlar, oh, jävlar vad man panga. Det knockbackar mig som satan. Ja, satan, han är mycket. Ja, vad fan, det där är ju en fake. Aha. Snyggt. Här ska vi spränga. Ja. Mitt i djurhögen. Exakt. Vi ska mörda alla djur som jag ser här. Det vart helt tomt här inne. Det är något djur. Det är en kyckling som springer. Ja, det är nog den som vi jagade efter. Jagade. Hej! Det är så många som väljer kycklingar. Den är bra för man kan gömma sig under marken. Eller typ man blir mörk om man går in i... Ja, i hörn. Ja, i hörn. Där dog den till rackare. Här kommer en kyckling här. Som jag möter. Jag mötte en kyckling. Han hette Gullefjun. Det gjorde jag. MacArthur. Mr. Arthur. Men då stämde ju låten. Det var en kyckling som hette Gullefjun som var ute på promenad. Ja, och sen slogs Softies i hjärden. Exakt så var det. Det var en kyckling som hette Gullefjun. Sen slogs Softies i hjärden. Jo, men den här har vi ju kört. Ja, det var väl den här någon buggas in under marken, va? Var det inte då? Jo, jag trodde du menade i den här videon. Jaha, nej, bara totally. Ja, jo, det var den faktiskt. Jajamän, jajibula. Jag kände igen det buggstället där. Ja. Det viktiga är nu att kolla alla utrymmen liksom vid veten. För att folk brukar liksom stå i veten och sådär. Ja. Här tror jag man kan vara, här kan man nog vara på taket för det är lite djur där. Yes. Let's check it out, yo! Check it out, check it out! Nästan Beastie Boys. Ja, nästan. Beastie Boys. Hej, hund! Jag sa! Mörda hunden! Jag fick den! Du got it! Yes. En till hund! Nej, den gick bort led bara. Här är en massa djur, de spränger vi bort. Vad skjuter de på? Jag ser en kökkläck som heter Gullefjun. Ska du få en pil i arslet? Jag tror att det är någon uppe i ett trä. Här ute. Folk såg och sköt uppe i ett trä. Jaha. Men jag vet inte. Det är någon som gjorde något i ett anvil. Klonkade? Ja, bara klonk. Så anvil klonk. Ja, det är det klassiska anvil klonket, ja. Ja. Fan vad katter det var här. Nu är du borta. Här fick du ont. Ah! Fan! Oj, nu händer det grejer, hör jag. Jag såg inte vart jag var någonstans. Är du knockad? Nej, jag skulle parkoura och klanta mig. Ja. Den i trädet är borta. Det är en pers kvar. Ja, vi tittar runt överallt. Det är så mycket djur. Vi begär ju bara en vinst. Det är enda vi begär. Snälla, vi begär aldrig saker. Nej, förutom den nu. Ja. För nu begär vi saker. Fan! Jag blir stressad! Ja, det går 9 sekunder. Det är ju någon säker som var så här nere i det där buggstället. Ja, vattnet kanske. Eller ja, precis det buggstället, ja. Ja, det lövet. Åh! Jag skulle vilja liksom bli fram tepad till den som är kvar så man får se vart den är någonstans. Ja, den står ju här och hoppar runt, töntig. Ja, där ja. Vilken jäkel. Ja. Det var en kökling. Ja, den som gapar efter mycket förlorar 3 gånger på raken. Det är inte så de säger. Det är det gamla ordspråket det jag har hört väldigt många gånger. Ja, men vi fick många kills, så det är det viktigaste. Exakt. Det var det faktiskt. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en tumme upp och glöm inte att prenumerera också om ni inte redan gör det. Så hörs vi imorgon!